Nu ska vi visa veckans övning. Det här är egentligen en övning som alla skulle kunna göra mer utav på gymmet. Och jag ser väldigt, väldigt få göra den här tillräckligt ofta och ordentligt nog. Så vi ska gå igenom tekniken steg för steg så att ingen skadas när de gör den. Så nu vill jag ha ett stort förstående för precis hur den ska utföras. Först nu behöver en skivstång lastad med vikter. Okej, det här är det viktigaste i hela övningen. Så tänk på att ta ett stadigt grepp om viktskivan. Dra den mot dig, gärna så nära kroppen. Backa. Böj på knäna. Ni sätter tillbaka vikten. Där ni ursprungligen hittar den innan ni satte på den på stången. Okej, jag ska visa en till. Ta viktskivan. Dra den mot dig sakta. Ta av den. Backa lite grann. Böj på knäna. Och sätta på ställningen där vart den ursprungligen fanns. Det är veckans övning. Går det jättebra om ni alla gör det oftare, så blir ni riktigt starkare i både armar, rygg och bål. Perfekt, tack för mig.